Hej på er allihopa och hjärtligt välkomna. Idag så hade jag tänkt att laga lite köttbullar. Och det har man ju käkat tidigare. Men kanske inte så här. Idag ska det bli en annan variant nämligen med lite kokos och lite curry. Och så ska vi ta och spetsa till det med både ananas, morötter och salladslök. Men vi ska börja med färsen. Här har jag då 500 gram blandfärs och jag väljer gärna blandfärs för jag tycker att det blir en bra konsistens och en skön smak på det. Man kan också välja antingen nötfärs eller ren fläskfärs. Men när jag gör köttbullar på det här sättet, då vill jag gärna tänka asiatiskt hela vägen ut. Och här har jag ett recept som jag har tagit med mig från Vietnam med riktigt sköna smaksättare. Jag har lite fisksås, lite vatten, jag har lite härlig salladslök, lite schalottenlök, vitlök och så massor med härlig koriander. Så där, nu är den färdig. Det är viktigt att inte knåda för mycket för då kan de bli lite studsiga de här köttbullarna. Men nu är den klar. Nu ska jag gå och tvätta tassarna och sen så kommer jag lägga det här i en spritspåse för att göra köttbullarna. Det går mycket snabbare. Det här med spritspåse när man gör köttbullar, det är världens bästa redskap. Det är så otroligt enkelt att göra den. Annars kan man bli lite frustrerad och stå och rulla. Och det kan bli att man backar från att göra en sån här härlig rätt mitt i vardagen för att man känner att man inte har tid. Men på det här sättet går det snabbt. Och det är väldigt enkelt. Doppa fingrarna i lite vatten så att det inte fastnar. Och sen så formar jag som en liten skål så här. Och precis mitt i skålen sätter jag spritspåsen och så klämmer jag till lite grann. Så blir det små fina köttbullar. Och det är fantastiskt gott alltså. Just när man får ner lite vinäger i kokosmjölken så öppnar den upp sig på ett annat sätt. Man får fettman från kokosmjölken. Inte så att den är besvärlig på något sätt som helst. För den där vinägern bara knäcker igenom den. Otroligt härligt tycker jag. Underbart gott. Och nu är det dags för lite god ananas till det här också. Sån här favoritfrukt sedan man var liten. Dels för den är snygg. Och sen för att det är så vansinnigt gott också. Och ananas kan ju vara lite knepigt att skala. Men ett bra sätt att skära ananas tycker jag. Det är att ta sikte på de här små som kallar dem, ögonen som kommer från skalet. Sätta kniven precis innanför och så skala av hela vägen. Och då öppnar ju nästa sida upp sig. Och då ser jag de nya ögonen kommer här. Då sätter jag kniven precis bakom och skär hela vägen ner. Så får jag bort allt skal och alla de där små besvärliga hårda bitarna. Det som är kvar nu är ju bara guld och gröna skogar, alltihopa. Det finns de som tycker att själva stammen i mitten av ananasen är lite vedartad och lite trög och så vidare att äta. Jag gillar ju den där. Det där är min favoritbit. Så att när alla andra äter köttet så tar jag den. Men för att göra det lite bekvämt för oss så kan vi ju skära ut den. Ta sikte med kniven, skär runt omkring. Och så bestäm själv. Hur du vill göra med den här biten. Jag tänker ha den som dessert. Det här är min lilla bonus för att jag har stått och skalat ananas. Resten ska jag hacka upp ner i lilla stekpannan tillsammans med köttbullarna. Och sen så ska vi ta lite morot och lite salladslök på det. Där är den. Maten är klar. Och receptet hittar ni på köket.se. Ha det gott!